Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens kalenderöppning. Idag är vi tillbaka på Rituals. Rituals har, ramlade inte ner. Rituals har i år släppt 3 stycken adventskalendrar. Det här är mellanstorleken och den storleken som tidigare har varit den större varianten. Men de har alltså släppt en större i år som redan är öppnad och klar på min kanal. Och precis som den här precis som de andra två tävlar jag ut. Jag har alltså köpt en extra till en utav er här på YouTube. Det är väldigt väldigt simpelt, så vill du ta chansen att vinna den här adventskalendern, glöm inte bort att kika i beskrivningen. Det är väldigt simpla regler för att få chansen att vinna denna lilla kalender. Och jag tänker att vi ska hoppa in och öppna den här helt enkelt. Och just det, såklart, jag ska försöka komma ihåg priserna i år. Det här kostar 1095 kronor och är värd 1775 kronor. Det ligger alltså precis mellan den mindre och den större. Så att ja, nu i år så gillar du Rituals, så finns det definitivt någonting skulle jag säga som kommer passa dig. Och jag hoppas att den här är lika bra som sina kompisar. Och jag lämnar inga spoilers på dem här ifall att du inte vill se innehållet i någon av dem. Det jag kan säga är att den stora, oj oj, oh nej, den stora var fantastisk. Och den lilla var, ja, den var. För det första så kommer ju då den här i. Det här är ju alltså granen som man bygger ihop, som man sedan då hänger upp alla dessa ornaments i. Så att de här kommer liksom hänga på trädet. Och sen får man också med, where are you? Christmas lights som man hänger då i den här. Och jag kommer ju givetvis då inte sätta ihop den, för att jag ska ändå bara riva upp de här nu och leva mitt bästa adventskalenderliv. Så de här små, den här lilla granen stoppar jag ner. Det jag kan säga är att den här är så fin, alltså de har lyckats helt fantastiskt med designen i år. Jag älskar det här mörkblåa och guldiga, jag tycker det känns jättelyxigt. Det är snyggt, det är lite så här, det är väldigt nice liksom. Så jag gillar det, så låt oss öppna 24 luckor i adventskalendern mellan för Rituals. Och som sagt, har du inte börjat prenumerera än så gör det. Jag kommer öppna över 100 adventskalendrar till min YouTube-kanal fram till 1 december. Det vill ni inte missa. Och resten av året så är jag minst lika rolig och gör minst lika mycket content. Nej, det gör jag inte. Det är väldigt mycket kalendrar nu. Men ni fattar, jag gör väldigt mycket skönhetscontent året runt. Så ta också chansen här nere och vinn en egen kalender. Någonting som är i alla Rituals adventskalendrar. Och då menar jag alla. Alla år, alla allting, är att de har 4 stycken små ljus. Och det är samma i alla kalendrar oavsett storlek liksom. Det här är en nyhet. Jag har ju, som ni kanske förstår då, sorry om det blir lite av en spoiler, men det är ingenting konstigt, det står överallt och så, kan inte missa det. Så är det samma 4 ljus i alla kalendrarna. Och det här är en nyhet. Och är det någonting som jag kan säga om mig själv, som jag identifierar mig med 100%, är att jag älskar allting vanilj. Alltså det finns typ inte en vaniljgrej som inte jag tycker om. Alltså desto mer, desto sliskigare, desto bättre. Och det här är suede vanilla, som jag tror är en helt ny doft för i år. Kanske till och med julkalender exklusivt, för jag har inte sett det någon annanstans. Men alltså det här är alltså suede vanilla och det är ett ljus som doftar helt jävla magnifikt. So that's everything I wanted to say. 2. Åh, 2 är en stor. Jag älskar när de är stora. Åh, det gör mig glad. Åh, det är en doft till hemmet. Okej, det här är, vilken är det då? Ritual of Mare. Fuck, jag brukar prata om det här jämt. Jag tjatar om det jämt varje år ut och varje år in. Mare är inte min favorit. Det är deras citrus, det är den orangea serien. Det är deras citrusdoft med typ mycket apelsin och så. Och jag tycker typ att den bara inte luktar så gott. Jag doftade på någonting ifrån någon av de andra kalendrarna. Spelar ingen roll. Och tyckte typ att den luktar lite gott, så jag kanske ska ge den en liten chans. Men jag har mycket svårt att tro att jag kommer tycka om den här i hemdoft. Däremot, kolla vad fint de har uppdaterat sina flaskor, hörni. Jag vet att det var ett tag sedan, men jävlar vad fina de är. Superroligt av Rituales att skicka med en sån. Det är den roligaste provoceringen, när folk tror att jag säger Rituales, alltså på for reals, och inte Rituals liksom. I love that for us. Ska se här nu, det är några som är snurrade, så ska bara snurra. 3 är det dags för. Älskar de guldiga kartongerna, de gör mig glad. Det här är någonting nytt som Rituals har börjat med. Och jag vet inte riktigt med laundry,
alltså om det är nytt eller om det är så. När jag var i Amsterdam i våras så såg jag deras refresher och blev jättetaggad. Men den var slutsåld då, så jag köpte inte den. Men de måste ha släppt mycket såna här laundry grejer. Det här är i alla fall Laundry Deluxe Softener och Scent Booster. Nu är det här alltså, det här är alltså sköljmedel. Och det här är i Rituals of Sakura. Det är den vita serien som doftar helt fantastiskt utav körsbärsblomma. Men jag får så lätt migrän utav den här doften. Jag har haft väldigt svår problematik med migrän tidigare. Det är mycket mycket bättre nu för tiden, men jag vågar ändå inte utsätta mig för sådana saker som jag vet är så tydligt trigger liksom. Men skitkul med de här laundry-grejerna. Jag ska faktiskt ner till stan idag när jag spelar in det här, så jag tänker att jag ska försöka springa in på Rituals och kolla lite in de här nya laundry-grejerna. Sen har vi fyra och det är då ett ljus till. Jag har lärt mig det nu. Och i nummer fyra så är det Sweet Jasmine, som är alltså en jättetrevlig jasmin doftande ljus. Supertrevlig, väldigt stark när man tänder. But I love it. Jag tjatar inte mer om ljusen nu. Jag gissar kanske att ni har sett de andra kalendrarna redan, eftersom de har legat ute en dag extra på min kanal. Men ja, it is what it is. Sedan är det lucka nummer 5. Det är klart att det blir lite repeats, det förstår ni ju. Jag försöker låtsas som ingenting när vi pratar repeats i de här kalendrarna, för att ni kanske inte vill veta vad som är i de andra. Men en del saker liksom som ljusar, det vet vi allihopa att det är liksom samma. Sedan är det en Serene Foaming Shower Gel i doften Ying. Det här är en jättetrevlig doft, Fredrik absolut älskar den här. Jag gillar också storlekarna på de här. Alltså fullstorlekarna är ju såklart alltid det roligaste att få. Men den här storleken är fenomenal att ha med sig. De är också väldigt dryga, så du kan ha med den ganska länge. I really like them. Och Ying är en favorit i vårt hem. Även om den röda serien är min favorit, så är Gingen väldigt trevlig. Sex, nu är det den här frågan igen då. Vilken är 6, vilken är 9? Jag tar den här. Den såg roligast ut, så jag tar den först. Tjong! Vi har fått ifrån deras Amsterdam Collection deras Tulip och Japanese Yuzu Body Mist. Jag har en sån här. Jag är ganska säker på att vi fick en sån här från förra året i kalendern. Men jag säger det, jag har sagt det förut och jag säger det igen. Det här är den mest autentiska tulpandoften som ni kan hitta. Jag älskar tulpaner, min mamma älskar tulpaner. Vi brukar prata om det här ganska ofta, att tulpaner är svårt att imitera. De blir ofta väldigt konstiga och syntetiska. Men den här är precis som att man har varit och köpt en fräsch klippe tulpaner, öppna plasten och bara, så doftar den här. Helt magnificus. Seven. Maja, du lilla Kevin, nej! Varför gör de så här? Jag tycker inte det är roligt. Det här är alltså från Rituals sportserie, som ganska tydligt är marknadsfört till män. Jag tror att majoriteten av människor som köper, och nu säger jag återigen majoriteten, jag är ledsen att jag generaliserar, är kvinnor. Och jag tycker inte att det är roligt att köpa en kalender till mig själv och få grejer till män i. Däremot så tycker jag att det är bra att det finns adventskalendrar som är mer riktade till män, eller unisex, eller båda. Men då tycker jag att man ska flagga för det, eller marknadsföra det till det eller så. Det här är ganska tydligt, kalendrarna är ganska tydligt marknadsfört till kvinnor, och därför så tycker jag att det är tråkigt. Med det sagt, det här är Anti-Dryness Body Lotion med Activated Charcoal. Det där är också en grej då, så kan provocera mig på en helt annan nivå. Det här luktar som dubbeldusch. Det är att varför måste all hudvård etc. som är marknadsfört till män, varför måste det vara aktiva produkter med charcoal och sport och lukta dubbeldusch? I don't get it. And it pisses me the fuck off. Jag har manliga bekanta och vänner som älskar till exempel den röda serien ifrån Rituals lika mycket som jag gör. Jag blir bara irriterad på dubbelduschdoften. Så, jag ska släppa det nu. 8 har vi nu då. Skittråkigt i alla fall, tycker jag. Sorry. Oh, vi har Karma! Karma är en av mina favorit
serier. Det är inte en av de här vanliga serierna, utan det är en lite mer speciell. De har lite solskydd, de har lite mer såna grejer. Och det här är deras Mild Body Scrub Paste. Bra storlek, bra produkt. Gillar, doftar sjukt gott. Kan man dofta typ mer, vad är det? Är det vit te eller? Ja, white tea och clay. Väldigt trevligt. I think many people will like. Sen var det då den där lillen som jag inte visste om det var 6:an eller 9:an ju. Vi har deras Radiant Anti-Aging Day Cream i Glow. Jag har 2 stycken fulla videor på hudvården till ansiktet hos Rituals på min kanal. Och alla tankar om ingredienser, hur de kändes på min hud. Jag testade dem också under en ganska lång period, och då fick ni en full recension på vad jag tyckte efter den perioden och så. Om man vill höra mer om det. Jag vet inte varför jag helt plötsligt har lagt tillbaka de här i. Hur ska jag hitta saker nu? Det är inte alls smart. Är lucka nummer 10 i alla fall. Åh, en tvål. Alltså jag gillar ändå det. Det här är soap bar med Sacred Lotus och Jujube. Jujube, det är alltså Jing-serien igen. Den här luktar fenomenalt jävla gott. Så fräsch, så härligt. Men jag har sagt det förut, jag kommer säga det igen. Jag tycker om en större tvål. I don't know. But I still like it. But it's still just soap. Soap, soap, soap. Jag ska inte ranta någon mer nu. Ni förstår, när man öppnat 3 stycken kalendrar från samma märke, som inte är så jättelångt ifrån varandra i prisklass, så blir det väldigt mycket så här: ha, det här har jag pratat om 62 gånger närmaste dygnet. Så ni får ursäkta mig. Sen har vi 11, och det är ju givetvis då ett ljus till. Och det är ljuset Savage Garden. Jag säger det varje gång. Det här, Savage Garden är verkligen någonting för växtälskaren. Den här luktar grönt, inte blommor, den luktar grönt. I don't like it. Men jag vet att det är jättemånga som älskar den. Min syster, till exempel. 12. Åh, nej. Nu har jag i alla fall 2. Ledsen för spoilers. Det här irriterar mig. År efter år efter år, jag säger det igen. Jag hoppas om att det kanske fastnar hos Rituals. Om ni ska envisas med handsken, ge mig 2. Vad ska jag göra med 1? Vad ska den andra handen göra under tiden som jag skrubbar? Nej, du vet, alltså nej. Jag vill ha 2 i så fall. Snålt, tycker jag. Är jätteglad dock att jag inte sett en enda nagelfi hittills i år. Jag tar mycket hellre alla dagar i veckan skrubbhandsken framför nagelfilen. Men pisses me off. I'm just saying. Vad var du för nummer då? 12. 13. Oh, det här är en body wash, shower gel menar jag. Ja. Och det är återigen Homme for men. Det här luktar också dubbeldusch. Det här luktar faktiskt ganska gott. Min fästman kommer bli väldigt glad. Maggisen hade inte blivit speciellt glad om hon hade öppnat den här i den 13 december. Då hade hon varit ledsen. I'm just saying, I would have been sad. 14, den ligger bredvid, så smidigt. 14. Åh, det enda vi får ifrån min favoritserie i år, i någon av kalendrarna. Gud, jag ska inte spoila de andra, I'm so sorry. Det här är i alla fall Nourishing Rich Body Oil ifrån min favoritserie, den röda serien. Och jag bad er om hur man uttalar den här i förra Rituals-videon. Och ni gav mig jättebra svar, och jag vågar ändå inte försöka. Ayurveda. Nej, alltså, ni kan ju lika bra hänga med nu. Man får inte säga sak så. Men den här luktar fantastiskt gott. Bodyoljan i sig är helt ok. Jag gillar den mycket bra. Jag önskar bara att vi fick mer från den röda. Samtidigt som jag alltid säger varje år att jag tycker att det är tråkigt när företag kör samma färger på sina serier, eller samma dofter och så varje år. Och i år har ju verkligen Rituals switched it up mot vad de brukar ha. Så jag ska ju inte vara arg. Men det är samtidigt svårt att inte tänka att jag vill ha mer av den röda, för det är min favorit. Men jag ska åka till Rituals sen och köpa lite mer av den röda, tror jag. Jag älskar ju verkligen den. Jag tycker den är så bra. Nu har jag rantat så länge att jag vet inte vad det där var. Var det 14? Ja, men 15 då? Åh, det är den lilla här borta. Vad är det för något? Ah, nej, Sakura. Där var vi ändå på migränen då. Men jag visste inte tills väldigt nyligen, hint igår, att
Rituals hade shampoo och balsam i de här vanliga serierna, man säger. Till exempel som Sakura är ju liksom som de andra serierna, eller vad man ska säga, som den gröna och den vita. Ja, du fattar. Eller röda och orangea och så. Superspännande. Jag kan ju bara gissa att balsamet också kommer här snart. Ska vi bara öppna 16 och se om den är det, så kan vi prata om dem. Amen. Fan, man är ju geni, eller? Ni kan kalla mig kalendergenit. Man börjar ju liksom lära sig lite hur de jobbar. Men det här är alltså shampoo och balsam i Sakura, och jag visste inte att de hade det. Så det är väldigt spännande, jag ska testa. Jag läste lite innan att de har fått lite mixad recension. Superälskade av några, super inte alls älskade av andra. But I am still excited for us. I'ma try that later. 17. Oh, den här vet jag ju dock att jag älskar. Det här är Elixir Collection, deras hår då, och det är Keratin Recovery Hair Mask. Har haft det full storlek, har använt upp den, köpt en ny, använt upp den. Absolut älskar. Jag tycker den är en jättetrevlig hårmask. Väldigt dryg också, vilket jag uppskattar. En del hårmasker behöver man liksom ha en stor. Det behöver man inte utan den här. Jag tycker den är väldigt lätt att sprida ut, väldigt lätt att dosera i håret. Och väldigt trevlig. Kommer definitivt lägga i min lilla resepung liksom, tills nästa gång jag ska någonstans, för den storleken är ju perfekt att ta med sig. Åh, jag slängde iväg den där åt Fanders, var det där 18 eller? Mm, då tar vi detta. Åh, Ritual av Hamam. Det är ju då rosemary och eukalyptus, som också är så svårt. Den här är så jävla fräsch, Fredrik absolut älskar den här. Jag tycker att den är fräsch och härlig, men jag föredrar ju någonting som är sötare, sliskigare och så. Men bodycreamarna från Rituals är magnifika, riktigt bra storlek också. I love it. 20, jag gillar att man kan bara plup. Jag testar på andra sidan igen. Plup. Oj, här har vi också fått. Vad fan är det skillnaden på det då? Har jag sagt fel nu i videon? Jag måste titta. Vi har fått också från Laundry. Okej. Okay. Softener och scent booster. Det sa jag var typ som sköljmedel. Är detergent rengöring då? Alltså är det tvättmedel? Eller? Eller vad? Eller är detergent? Jo, men det måste det väl vara. Jag tror det. Vi har i alla fall fått rengöringen och tänkte säga tvättmedlet i Sakura också. Alltså den här luktar så jävla gott. Alltså så jävla gott. Jag måste nästan testa de här. Och se om jag får ont i huvudet av dem. Eller om jag klarar mig när det är. Alltså när man sedan har tvättat liksom, så blir det bara en lingering. Jag tänker typ om jag inte lägger det på typ sängkläderna, utan typ andra saker som jag inte liksom ligger och trycker i, så kanske det inte är samma problem. Men jag vet inte. Är detergent? Ja, vi låtsas som det. Har jag fel så rättar ni mig i kommentarsfältet. Så är det alltid, vare sig jag vill det eller inte. Men jättekul tycker jag med så nyheter liksom. 21. Här lägger inte att poppa. Gud vad jag är fjantig idag. Det går bra nu. Åh nej. Vi har fått en hemdoft. Och hemparfymerna ifrån Rituals är en av deras bästa produkter. Alltså hemmet luktar så jävla gott. Men det här är Ritual och Mare som jag inte gillar. I'm so sorry. Fast den här luktar ändå ganska gott. Frågan är om jag har ändrat smak lite sen jag verkligen sa, du vet, för jag har sagt det sista 7 åren jag öppnat kalendrar och bara, den orangea, för den hette ju något annat innan. Hette den Buddha innan eller? Mare? Skitsamma. Och jag bara, nej men jag gillar inte den. Det är inte min grej. Usch. Och sen har jag liksom aldrig ändrat åsikt igen. Så jag kanske får ge den en chans, men hemparfymerna är magnifik. Vi har 3 luckor kvar. Det här är 22. Vad har vi här då? Åh, de här är jättebra. Det här är handlotionen. Det här är Jing. Doften, trevlig, passar alla typ. Den är väldigt basic liksom, doften. Alltså inte så skrikig, inte så gapig som jag är. Fantastiskt fin färg, trevlig lotion. I love it. Också en fullstorlek. Och 23. Lip gloss. Lip balm. Åh, vi har fått en grå här, det är, vad är det för något? Ah, vi har fått ett genomskinligt läppbalsam, som doftar mint. Stod det något på dem här? Har jag lärt mig det nu?
Men gud, på alla kartonger. Tre kalendrar in, alltså 70 plus luckor in på Ritual, så inser jag att det står på sidan vad det är för någonting. Då kan jag ta reda på vilket nummer var. Vilket nummer var detergenten i? Mer. Jag måste ta reda på det. Åh nej. Var det 15, 17? Jag måste ta reda på det nu. Oh my god! Jag hade ju kunnat få reda på om detergent var. Oj, jag hoppade också bara över 18 som är ett ljus till. Sorry! Vi fick i alla fall ett läppbalsam i full storlek. Men, varför slängde jag iväg? Var det 16? Det är precis den enda som har hamnat på golvet. Som jag slängde åt fanders. Det var väl detergent ändå. Men jag glömde också ett ljus på 18. Inte för att det är så jävla roligt om jag ska vara ärlig. Jag älskar ljusen ifrån Rituals, men de här små. Det här är i alla fall Precious Amber. Som är en rik, varm, lite rökig amberdoft. Magnifik, verkligen. Men sen har vi lucka nummer 24. Och för det första så är den ju fucking fin. Jag ska bara se om jag kan få upp den utan att öppna den. Den sitter ju där. Ja, den är ju fucking fin. Det här är en stjärna, den är redan lite öppen. Oh, that's a fun little exit. Men nu undrar jag ju. Jag kan inte släppa det där. Tänk om jag har fel, vad pinsamt det blir då. I sista luckan på Rituals näst största adventskalender så har vi fått en parfym. Och den här har jag också i full storlek. Det här är en, gud det är ju det här. Jag ser ju inte de här små texterna då. Det här är i alla fall inte samma parfym som vi fått i en av de andra kalendrarna. Jag ser inte vilken storlek man har fått i de andra, men det här är i alla fall en annan doft om det är så att man jämför dofterna och så. Jag tror att det här är 15 ml. Och det här är, den heter någonting. Ja, Hanami. Fuck, jag är så ledsen. Jättetrevlig doft i alla fall. Ganska stickig, ganska tydligt blommig. Otroligt fin. Jag gillar kvaliteten på Rituals parfymer jättemycket, måste jag säga. Så det är jättekul att få. Och det var den här jävla kalendern, hörni. Nu blir det inga mer Rituals-prat på kanalen i år. Jo, det kan jag inte säga att det inte blir. Vill jag att jag testar något speciellt så säger ni det givetvis. Glöm inte bort chansen att vinna den här kalendern. Nere i beskrivningen. Jag tycker att den här är bra. Nu när vi har öppnat den lilla, mellan och den stora. Nu kommer en mini-spoiler. Om du inte vill veta någonting utom de andra kalendrarna, klicka ur här nu då. Men jag kan säga att jag tycker att de är värda storleksmässigt vad de kostar. Jag hade gärna betalat 1000 spänn för den här. Jag betalar gärna 1600 för den större. Det är 700 där som jag är lite. Ska du ändå köpa den för 700 någonting, alltså nästan 800 kronor, då tycker jag att du lika bra kan köpa den här. För den här är mycket bättre än den lilla. Jag kan inte säga exakt utan att spoila mycket vad det är som gör det, men jag gnäller lite i den. Och jag tycker inte att de sakerna som jag gnäller om, förutom mansprodukterna då, är inte samma saker som jag gnäller om här. Så jag tycker att den här är värd prislappen 100%. Skulle absolut köpa och använda i december. Om jag behövde en kalender då. Hoppas ni har gillat dagens video. Glöm som sagt för fasen inte bort att tävla. Det är väldigt enkla regler. Allting står i beskrivningen. Ha en jättefin dag. Glöm inte bort att bara hänga på kanalen. Lämna en kommentar. Tryck på tummen upp för all del. Så att jag orkar köra hela det här 115 plus adventskalendrarna i hamn i år alltså. Syns vi igen snart. Hej då!